Hej hörni, idag så ska vi göra en riktigt, riktigt ikonisk bil. Det finns inte många av dem här kvar för att de har rostat sönder de flesta. Det här är min grannes bil. Han köpte en ny och sen skulle han byta in den där. Och då tänkte jag så att ja, men vi gör en flipvideo istället. Så då säger jag, ja men du får inbytespriset för den här bilen av mig. Och det var 15 000 kronor. Så nu ska vi försöka dubbla de pengarna. Det här är alltså en 2009 eller 10 Passat 1,4 liters sån här gashybridbil. Den är påkostad som bara den. Det är nya vinter sommarpjuck. Allting är liksom grätt på bilen förutom att den är lite bedagad och inte liksom putsad och fejad. En sån här bil idag, en nybesiktad bil med ja men alla så att den funkar riktigt bra. Den är i värd pengar. Så är det bara. Och det finns oändligt många sån här. Det är alltså på riktigt, är man är inte så sugen på att utbilda sig, man vill typ kanske inte ha ett riktigt vanligt jobb heller. Nu blir det rigmarole här. Men det är bra extra pengar. Om man säger så här, genom historien så känner jag många människor. Inte du va? Nej, inte jag. Nej. Men det är många människor som har tjänat mycket pengar på att flippa bilar. Det värsta som finns, det är bilskojare som lurar människor. Så man ska försöka undvika... Alltså det finns ju de som är bra på skruva. Ja, men då kanske man ska hitta en bil som är fin utvändigt men har en trasig motor. Sen finns det de som jag till exempel, eller andra, som inte gillar att skruva. Men som kan fixa till bilen som ser bra ut. Men man ska ju aldrig lura människor. Utan man ska ju liksom... Ja, men du får ju... Var transparent, men det finns lätt pengar att tjäna. Sen så folk hatar ju att sälja bilar. Så att många de tar ju det där inbytet bara för att. Du kan bjuda dem vad som helst. Så kommer de när de står där på bilfirman. Ja, men den här bilen den är inte värd någonting. Du får 5 000. Och då tar de det budet för att de orkar inte helt enkelt sälja. Jag tänkte, det har varit långt, men vi kör igång. Nu ska vi göra, och det här är alltså ingen... Nu ska vi tjäna pengar. Då kan man inte lägga 20 timmar på rekonden, utan då lägger man några få timmar på rekonden. Och det är så här det ser ut på alla bilfirmer och hos alla som hasslar bilar, där ni liksom går och kikar. Det är inte trestegspolering med keramiskt skydd som det gäller, utan det är snabba ryck. Så vi kör igång på en gång. Vi kan göra en liten före shots-runda också. Den har ju några få skönhetsfläckar, men det den inte har är helt gula ruttna strålkastare som du brukar ha. Den är inte full av rost. Den har lite rost här och där, men helt ok. Som sagt, viktigt, vettiga sommar-vinterpjuck. Är de helt slut på ena så går det ju oftast att hitta typ Marketplace eller snacka med någon däcksnubbe. Så går det att hitta billiga begagnade däck också. Annars då, allting fungerar. Jag har faktiskt bytt den där. Det var 279 kronor på skruvat. Så det var ju inte så farligt. Men det är det enda som är fel på bilen. Utöver då lite skönhetsskavanker och sådär. Färgen har väl inte fått sen... Eller jag tror inte bilen har blivit riktigt tvättad. På många, många år faktiskt. Men bortsett från det, som sagt, den är omskött, servad på märkesverkstad in i förbannelsen. Så det är ju positivt för nästa ägare på bilen. Och vi ska inte glömma, det är sportklädsel igen. Det är automatlåda och sportklädsel. Grått skinn liksom, det är nice. Och jag ska säga det också, när jag hämtade den här bilen så tänkte jag, oh shit alltså. Ska man åka en sån här? Den är riktigt, alltså jag tänkte så här direkt, den här skulle jag kunna åka runt i. Den är faktiskt helt okej. Okay. Det är en, känns som en bra bil. Går inte jättedåligt heller. Den är nice. Nu ska vi som sagt ninja den här bilen och när vi gör det, yttre tvätten så passar vi på. Slänger ut golvmattorna. Vi passar på och poppa hooden. Ska vi se vart man gör det på den där. Så. För den har högst sannolikt aldrig blivit tvättad. När man köper en bil och spekulera, då är det egentligen bättre att motorn ser ut så här. För då vet man ju om det är, ja men du kan ju titta här, det är inga oljestänk och skit som syns. För när den är tvättad, då ser man ju ingenting. Då ser den ny ut, som ni kommer att få se. Men! Vi har redan fått höra att det här är en kontroversiell modell. Att den har sina problem. Men den här bilen, den har de haft sedan 2012. Och den har gått felfritt med jämna servicer. Så det är nice. Här är produkten vi ska använda. Det är Degreaser Pro för asfalten.
även motorrummet. Det är AutoClean, alkalisk för att ta organiska smutsen. Fallout, flygrost. Onyx för däcken. Även kanske lite grann plastdetaljer och sånt. Tar vi med den. Då kör vi igång. The greaser. Här är det en asfalt lite överallt. Jag ser att det liksom kommer. Och den här asfalten skulle jag gissa att den har suttit väldigt länge. Jag tror att de har åkt på kiosken och sen har de köpt någon form av asfaltlösare där som inte har fungerat. Det som är nackdelen med sådana fläckar, de till slut torkar ju själva mjuka i asfalten. Så då sitter de mycket hårdare. Alltså är de inte tvättat på flera år så då sitter ju asfalten mer. Här skulle jag också gissa på att det inte heller är tvättat på väldigt, väldigt länge. Det är ju inte sällan att det är alltså, ja, som här. Här är ju asfalt hela vägen upp. Om en hit upp. Här, titta. På bakstammen så här kan man även ta hela vindrutan för det brukar yra upp. Det fastnar inte lika mycket på glas, men det brukar ändå finnas. Ja, och sen så kör vi motorn i samma veva. Här är det typ vuxit alger tror jag. Nu har vi verkligen matat på bra med degreasen. Och det är halva flaskan kvar efter en hel bil. Alltså då har vi kört upp till dörrantagen ordentligt på alltihop. Och sen här kan vi ta bort innan det här små spindelbon. Men för helvete, varje gång. Ja, nu medan degreasen får verka kör vi Onyx på däcken. Vi ska även göra rent gummimattorna. Men det är bra, de här är som sagt inte direkt rengjorda på ett tag som ni ser. Vi kör. Vi lägger på för att dra ett tag och sen så. Så. Kan jag slå ur den värsta smutsen. Här. Nu har jag inte en skruvdragare här med drill brushes. Men det funkar ju väldigt bra i alla fall. Samtidigt så kommer det funka väldigt bra att köra bara borsten också. Lika bra. Fast inte lika fancy pansy. Och man köper ju någonstans ändå, även om man är rutinerad i gamet, så man köper med ögonen. Man ser ju bilen, man får en känsla liksom. Sen så lär man sig också se vad, ja den här bilen är ny rekondad. Det här har de gjort med den. Så det här kommer se likadan ut efter två dagar. Men i vårt fall så kommer det inte göra det. Vi kommer göra den mycket, mycket finare. Här ser ni också, som sagt, en hel del gammal asfalt. Kan vi ta på lite grann här. Josef, Scandinavian Detailing. Ja, det är Scandinavian Detailing. Jo, jag lägger inte på, jag svarar bara inte. Jag står och tvättar en bil. Ja, men nu har jag asfaltlösaren, degreaser, fått verka ganska länge. Så inte kanske nog länge egentligen, men vi kör på det här i alla fall. Jag kan säga det också att nu är det fredag och vi ska göra det här på en väldigt kort tid. Vi bommar igenom 2 timmar och då ska allting vara klart. Förhoppningsvis ligger bilen ute på annons också. Och så skruvar vi så här. Helt vi skrubbar så här lite huller om buller så att vi kommer in överallt helt enkelt. Det är också en sån här grej som verkligen, det är ju trevligt om man har rena mattor i bilen. Här ser du ju att det är mer asfalt, men man ser ju även här, det är ju mycket som helst, bara att man är lite mörkt. Och som sagt, det här är ju en. Nu till exempel så går jag direkt från gummimattorna till fälgen. Och det kanske jag inte skulle gjort om det vore en Porsche. Men
Nu är det ju bara en lillebrorsa till Porsche. En Passat. Very good car. Det är instegsbilen till en GT3 RS. Det kan man säga. Det här är en bra början. Vi kanske ska börja det. Flippa bilar tills vi kan köpa en GT3 RS. Ja. Ja, men nu som sagt, det går undan här. Motorrummet kan vi dra på lite foam på. Det här är ju faktiskt autoclean och inte foam. Den är grön för att Martin har färgat den grön. Vi blåser på hela bilen nu. Med alkalisk skum. På det verkar. Och sen så kan vi ta och skrubba av motorrummet, dörrgångarna och sen spola av. Ja, nu fortsätter vi. Samma fina borste. Så har vi här och skrubbar lite grann. Så ser vi här alla färger som kommer fram. Det här är ju riktigt nice och att man lyckas lösa så mycket smuts som möjligt innan man spolar av, så slipper man riskera att trycka in vatten helt enkelt i komponenter. Efter man har tvättat motorrummet så är det ju väldigt bra om man kan varmköra motorn. Så har vi gjort motorrummet. Skummet ligger och verkar. Jag börjar att spola av motorrummet, sen så tar jag resten. Och då när jag spolar av motorrummet, då håller jag behörigt avstånd. Och den här har inte så där superhårt tryck, så att det blir ungefär som en vattenslang. Almost like new. Lite satin på det här så kommer den se ut som att den nästan kommer ut ur. Om man bortser från den här lilla grejen som inte alls. De här brukar ju vara borta typ. Så den här är superfräsch. Men det ser bra ut. Nu kör vi vidare. Jag kan ju passa på också. Om man inte orkar göra det här som vi ska göra nu. Eller när vi har spårat av den. Då kan man ta där. Speedcoat. Spraya. Så här på. Och sen sprayar man lite på rutan så. Och sen så tar man en tvättsvamp så här. Och så upp på rutan, tvättsvamp så. Och sen spolar man av. Då har man ett fantastiskt fint, både glanshöjer och ett otroligt bra lackskydd och väldigt fin avrinning. Från noll till det här liksom. På en bil som inte är ordentligt tvättad på massor med år. Det här är ju, funkar ju typ som en glasbehandling, alltså vattnet rinner ju av rutan när du kör. Dörrgångarna, öppna ett klick. Så har vi spolat ur dörrgången utan att den har blivit så smutsig. Allting här, här blir lite grann kvar, så då tar jag och spolar så här. Jag har aldrig faktiskt tankat eller typ kört en gasbil förutom den här. Så jag vet inte hur man gör. Det kan vara bra, kul för er att veta, tänker jag. Nu så ska vi köra Acid Clean, som är bilhustlarens bästa vän. Dels så kan man lösa rost i stenskott. Då gör vi så här. Kan vi koncentrera Acid Clean. Så. Och sen så lägger vi på, nu var det mycket. Lägger vi på så där, så får det där ligga och verka ett tag. Bubblar, och sen om ni tittar på den här rostfläcken så ser man att den ganska snabbt börjar lösas upp. Och sen så kan vi också visa, för det blir ju ofta på såna här bilar, såna här fräscha bilar, blir det ju rostrinningar. Som till exempel här. Här har vi liksom en rost, ett fält med rost som är väldigt tråkigt. Så man kan säga att vi rostlagar här nu. Så löser det upp sig. Och sen så är den rostfri efter det. Ja, men nu ser ni här efter lite gnuggande. Så är den ju almost rusted free. Så, borta. Nu har vi kört the greaser och fallout. Men just på såna här gamla bilar. Ni ser att det löser liksom med fingret. Men på såna här gamla bilar som inte, där blir det liksom brunt. Då funkar ju acid clean fantastiskt bra. Så blir man på, så låter man det verka ett tag. Och
Också ett sånt där fulfixare-trixare, det är de här multisvamparna som är bra till det mesta, är fort även bra här. Gör man sådär så ser ni, puff, rent, fint, på en gång, repa lite grann, men de här färgerna spelar ingen roll på. Nu är de så här riktigt krispigt silverfärgade. Hur många procent är den här blandad då? Den där kanske är 5-10%. Jag vet inte vem det var som blandade den. Martin. Ja, nej, men jag skulle gissa på att då kanske den är 10%. Men ni ser här, liksom, det är ju ingen match att få bort det här gula. Så kan vi gå fram till... Så tar vi den här, tjup, så. Och inte det här är någonting vi rekommenderar till Porsche heller, utan... Det här lämnar vi till Passaten. Det är inte en fin massage spa utan det här är mer kiropraktor typ. Vi ska väcka liv i den här färgen. Almost like new. Riktigt nice. Den ser fattig inte riktigt. Jävlar vilket roar. Nej men den är trevlig. Öka takten, öka takten. Det är så mycket nederbörd här. Det är snart sommar va? Ja, det är ju det. I Skåne i alla fall. Vem kan motstå den här skönheten liksom? Är det en ny bil vi säljer? Nej det är det inte. Den är faktiskt 10 år gammal, 27 000 mil. Men den ser ut som ny. Om du kisar. Då tar man sättin. Så luktar det gott i motorrummet när man kört sättin också. Ja men typ så här. Man täcker in alltihop. Man gnuggar in det med en duk och sen så, eller med en appliceringssvamp och sen så torkar man av eventuellt överflöd. Nu kör vi insidan. Det här är riktigt... Här kan du filma. Får du ljus här eller? Nu kör jag av här. Nu ni ser the magic of interior. Det är så här man gör egentligen. Inte bara interior dressing. Här ser ni då. Very smutsy, dirty. Titta. Very clean. Very nice. Det är multisvampen som är 50% av grejen. Och så tar vi en sån här duk och sen torkar vi av så blir det som nytt sen. Så. Lite dirty. Så. Och då gör man så här på hela bilen och fort ska det gå också. För att vi har inte tid. Det här är liksom... Det här är ju... Wheelie Dealers. Det är inte rekond, utan det här är liksom, vi ska tjäna pengar nu. För det är ju den här blankheten, nu är ju inte det här, det är en bil för typ 20-30 000 spänn. Det är inte så att man kanske säger, wow, den här ratten är inte, den är sliten så jag köper inte bilen. Men det ser ju i alla fall trevligare ut, om man har lite så här set in look helt enkelt. Och sen är det ju också det att man får bort lite hudsnuskfett från den förra ägaren. Det kan ju kännas trevligt att man har, då kan man liksom... Impregnera den själv istället. Med sitt eget. Sin egen hudolja. Titta, Robban, det börjar växa fram någonting här. Mm. Känner du någon som kan backa mätare eller? Nu vänder vi blad. Stänger igen. Börjar polera. När man polerar en billig salubil. Då gör man det enkelt för sig. Det ser redan typ sjukt nice ut jämfört med hur det gjorde innan. Ser nästan ut som en, ja, nu kommer vi köra polish and sealant. Eventuellt blandar vi i lite heavy cut för att få, för det är ju bra rep i bilen. Vi kommer inte jaga något perfekt resultat. Vi kommer bara köra över den, det får ta kanske en timme maximalt. Så det kommer gå undan. Nej, vi kommer inte lägga en timme ens. Vi lägger 30 minuter max. Nu kommer det att vänta. Då vet man att det är ungefär en timme kvar. Polish and sealant, våran wax polish. Du kan köra den på allt utom sånt här strävplast. Du kan köra den på aluminiumlisterna, du kan köra den på plast, på lykter, på de här A- och B-stolparna. Du kan köra, ja men överallt. Så, lägger vi på lite grann. Och den här löser ju också, just för hasselrekonder, är det någon asfaltsfläck kvar eller så. Så kommer den lösa upp den. Den kommer ta bort lite rostfärg. Den kommer ta bort, ja men allt möjligt. Så kan vi göra en, vi kan köra lite grann här. Bara en snabb, här är det väldigt matt och tråkigt. Det vart ju så tokigt att det rann fram vatten här. Så att jag fick typ polermedel över hela bilen. Men, nu är den blank. Den är hård. Den har väldigt fin avrinning. Superenkelt.
när man har kört Polish and Sealant, då det ska ju liksom inte ligga en tjock yta som du ska torka av, utan det är typ så här. Du stryker av lite grann överflöd och sen är det klart. Och nu har vi verkligen en superhard fin yta här. Vi hinner nog inte kanske visa avrinningen eftersom att den ska vara klar om typ 20 minuter. Men bra blir det. Ja, men här ser vi skillnaden på Polish and Sealant. Baklyktorna, de är inte speciellt hårda. Det finns ingen laminat som är knallhårt för att det inte ska bli stenskott som på fram. Så då polerar man dem som resten av bilen. Och då ser ni här, den är i princip perfekt mot den här som inte alls är perfekt. Så att, och det här tog en minut. Sen rundar vi av här. Lite stenskottsinläggning. Jag är inte så att stenskotten försvinner, men det ser otroligt speciellt här. Här ser ni att vi har fått bort rosten också. Och som sagt, det blir inte lika ögonfallande. Hade det här varit en mörkare bild, då hade jag blandat klarlack och bas. För då behöver man bara göra ett steg. Nu kan man ju bara låta bli och lägga i klarlack om man vill också, men då blir det en matt yta. Så det ser lite tråkigt ut. Men vi går ett varv runt bilen så här. Det höjer helhetsintrycket, speciellt typ där det är några sådana här rostbubblor eller fläckar där bak som man kan fylla i lite på. Här då går vi in och kollar. Den billigaste, det är Elfsborg för 34 000 spänn. Det är ju typ samma bil. Säger du att vi får 30, då är vi billigast på blocket med 4 000 spänn. Säger att vi får 25 då, så har vi gjort 10 000 kronor på 4 timmar. Det är bra timtid och inte så svårt. Man behöver inte vara någon form av stjärnforskarsnubbe för att klara av det här, utan till och med jag fixar det. Kan vi inte, vad ska vi köpa sen med de pengarna då? Flippa till en GT3 RS? Vi flippar! Ja, men en GT3 RS, det är det vi vill ha, så att varför inte? Det är en bit kvar. Men vad vet man? Ja, vi har ju 30 000 då. Ja. Sen då. Shit, vad länge vi kommer få hålla på. Vi köper på någon Amazon så är vi typ halvvägs där sen. Ja, vi har ju en drös med bilar att flippa för den delen också om det skulle vara så. Så den här ska ju säljas. Och den här ska man säljas. Men nu fokuserar vi på den här. Men hörni, skåda denna Passat. Nytvättat motorrum. Polerad. Interiört fixad. Ser ut, helhetsintrycket är bra, bättre än 90% av alla såna här Passat, den här generationens Passat som nästan inte existerar längre på grund av rostproblem. Så jag tror att någon glad köpare kommer ha den här bilen och bara känna sig som kanske veva ner rutan, ut med armbågen, så åka runt sådär. Kanske en ung människa som gillar att inte betala svin mycket för soppa. Då får man mycket bil för pengarna. Jag vet inte vad den drar, men det är inte mycket i alla fall. Och då kör man gas. Jag tror att gas är skitbilligt här i Östersund också av någon anledning. Så det är nice. Färgerna. Man kunde tro att de var ny. Riktigt fresh. Ja, vi får se då. Vi provar att slänga ut en annons i helgen på den här. Börjar få ägarpapperna så kräver det. Finns också extra takräcken för säkert 3000 spänn. Som ni kan köpa till om ni vill. Med enkla medel. En mediumtrissa, polish and sealant och typ satin och lite avfettning. Så kan man få en trött och bedagad bil och se riktigt nice ut. Och ja, jag tycker vi fick till det här bra. Jag tycker man själv efter typ hundratals bilar med just det här lilla insatsen. Hur fort det går så blir man imponerad av att det funkar att få till så bra. För nu ser den fräsch ut. Vi får se. Kanske så uppdaterar vi slutpris nästa YouTube-film. In och följ oss på YouTube. YouTube på prenumeration.